Japans tidigare premiärminister säger att hans land bör hålla sig kvar vid den aktiva debatten om kärnvapen. Det inkluderar möjligheten till ett kärnvapendelningsprogram med USA, liknande det som NATO har. Målet med detta, att motverka sina kommunistiska grannar. Shinzo Abe lämnade posten som premiärminister 2020, men har fortfarande inflytande som ledare för regeringspartiets största fraktion. Han uttalade sig i ett program på Fuji Television den 27 februari och betonade den allt allvarligare säkerhetsmiljön i Asien. Han tillade att ”Japan bör också överväga olika alternativ i sina diskussioner”. Abe säger att NATOs kärnvapenpolicy med nuclear sharing skulle kunna vara ett exempel för Japan för att användas till att avskräcka från hot från grannländer som Kina och Nordkorea. NATO-programmet tillåter USA att placera ut kärnvapen i Europa. Det gör det också möjligt för allierade länder utan kärnvapen att få dela dem och delta i diskussioner om vapnen skulle behövas. Japan fastställde de tre icke-nukleära principerna 1967. Dessa regler förbjuder att inneha, producera och eller att tillåta kärnvapen på japanskt territorium. Abe påpekade att Japan bör hålla fast vid sitt mål att avskaffa kärnvapen. Men när det gäller att skydda landet och dess befolkning föreslog Abe att Japan fullständigt bör beakta olika alternativ. Han påpekade också att nödsituationer i Taiwan skulle utgöra en liknande fara för Japan med tanke på att ön Yonaguni i Okinawa bara ligger cirka 70 mil från Taiwan. ABs kommentarer kommer mitt i den eskalerande krisen mellan Ryssland och Ukraina. Men invasionen har väckt frågor om Ukraina. Med tanke på att landet en gång i tiden ägde världens tredje största arsenal, varför har landet inga kärnvapen? Det korta svaret är att Ukraina gav upp dem i utbyte mot skydd från väst. Ukraina förklarade sig självständigt 1991. Vid den tidpunkten hade landet fortfarande ett betydande lager av kärnvapenstridsspetsar. Man uppskattar att det forna Sovjetunionen hade lämnat omkring 5000 på ukrainsk mark. Men Ukraina började göra sig av med mindre kärnvapen under de följande åren och återlämnade den återstående mängden till Ryssland 1996. Ukraina avväpnade sina kärnvapen i utbyte mot säkerhetsgarantier från styrkorna i väst med antagandet att landets suveränitet skulle respekteras. Dessa ansträngningar ledde till en överenskommelse som undertecknades i Budapest 1994. Enligt det kom Ryssland, Ukraina, Förenta staterna och Storbritannien överens om att Ukraina skulle vara fritt från framtida hot mot sin självständighet. De beslutade också att Ukraina skulle få omedelbar hjälp från FNs säkerhetsråd i händelse av framtida hot. Men som Tysklands ambassadör i Ukraina, Anka Feldhusen, en gång uttryckte det. Budapestöverenskommelsen är verkligen ett format utan rättsliga förpliktelser inom ramen för internationell rätt.